Hallå allihopa, tillbaka med en ny clumsy ninja video. Jag vet att jag gjorde den för länge sedan, men jag har äntligen fått den orangea bältet. Låt mig visa er så att ni inte tror att jag ljuger. Här. Se. Här är rätt. Men tillbaka till död. Jag gillar det. Precis, jag är klar. Jag är klar hela tiden. Men det här är lite intressant. Det som jag skulle säga är att han ser ut som en demon. Men så blev jag avbruten av reklam. Kycklingen har läckt ägg. Tack så mycket. Och jag har ganska mycket pengar nu. Och 2 diamanter. Jag hade 0 egentligen. Vattenmelonen gör det som han gör. Livet, livet. Och jag tänkte göra någonting mer spännande här. Idag så tänker jag göra massor av saker. Jag förbereder mig för att göra massor av saker med den här linjen. Jag tänker köpa allting som jag kan. Ha kul. Superkult. Jag har en idé. En liten experiment. Precis en reklam. Okej, då. Här får vi se vad det blir. En rosa ballong och jag kickade honom ända hit. Nu så tänkte jag snart så får jag se på det här. Det är level 17. Då, vad ska jag göra då? Jag tänker fylla hela det här stället med bombs. Här. Här. Ah. Och nu. Vad var det? Här är de. Så. Och då gjorde jag så. Då går jag hit, tar dem igen. Och sen så står de där. Då ska jag säga att det är ganska många. Dun. Dun. Försvinner de? Sakta försvinna. Och nej. Om jag lägger en till block så blir det katastrof. Dun dun dun. Så. Okej. Okay. Jag har aldrig gjort det i mitt liv. Jag tycker att det är lite coolt. Om jag lägger här. Boom. Boom. Försvinner den här tonen. Och nu. Boom. Boom. Det regnar box. Får jag se om jag kan kasta för killen. Vänta, vilken är min? Ja, där. Stå upp. Där. Va? Det där var inget. Det var bara min lillebror och min lilla syster. Det regnar lådor, kinesiska lådor.
Och det där ljudet är min mamma, nej, min pappa och min lilla syster. Så lugn det här musiken. Oj, vad hände där? Slog du den? Vad gör du? Vänta. Så. Lite skumt, men där. Hoppas inte att det ramlar. Så. Visa nu vad jag ska göra nu. Tänker göra något kul. Så. Fortsätt. Harför. Det är det enda vi kan lägga nu. Gissa vad? Vem bryr sig? Det lägger in de här. Ta med dig. Okej. Då när vi har gjort det här. Så har jag en annan idé. Som jag bestämde. Mig själv. Varför köper jag inte den här? Nej. Den här. Så. Cool ställe. Ganska coolt. Här lever du. Och. Så behöver du lite musik här.